Finns det någonting som beskriver svenskt 90-talsspel som Mulle Meck, alltså? Alltså, jag tror fan inte att det gör det. Jag har mitt första minne av Mulle Meck på bibliotekets dator. Biblioteket vid Fridhemsplan. Vi var där med skolan. Och så satte sig folk där. I normala fall så spelade man något spel där man skulle åka hiss i ett hus. Jag behöver hitta det spelet för övrigt. Men Mulle Meck fanns där någon gång och folk fastnade som besatta. Och en del av det är ju dialekten, en del av det är humor. Och en del av det är att det är ett väldigt kreativt spel som faktiskt håller att spelas en hel del. Så jag tycker att vi sätter helt enkelt igång. Skriv ditt namn så kan du gå in i verkstaden sen. Mulle Meck bor med boxen Buffa i ett skogsbryn bortom en sjö på branten av ett berg vid vägs ände. Mulle samlar apparater, manicker, mojänger och molioxer. En dag bestämmer sig Mulle Meck för att bygga en bil. Han vill åka till andra änden av vägen för att se vad som finns där. För om en väg har en ände i ena änden så måste den även ha en ände i den andra, tänker Mulle Meck. Hade väl ändå funnits enklare sätt att göra det på. Ja, vi har här en bil. Eller rätt sagt, vi har grunderna i en bil. Vi har växellåda, vi har batteri och vi har bromsar. Och vi har den där skiten som vi inte behöver. Sen så har vi här ett skrotupplag som innehåller de delar vi kan använda. Vi kan faktiskt fixa den där, vi kan fixa en ratt, vi kan fixa lite lyktor, vi kan fixa en instrumentpanel. Just nu bygger vi en väldigt grundläggande bil. Vi kan också fixa en ballongkorg, vi kan fixa den där. Och så givetvis behöver vi ju en motor och en sån där. Och varför inte en dunk för att ha bensiner i? Vi har redan en lite större motor, så den där behöver vi just inte. Vi kan ta den där också, så kan vi se vad vi har släpat in. Då har vi... Den här delen går inte att sätta fast någonstans nu. Vi hade inte någon instrumentbräda. Ja, den här delen kan... Vi får nog stoppa av allt igen och se om vi inte kan... Är du nöjd med den där bilen? Eller ska du sätta på något mer? Jag ska sätta på mer saker, det oroar dig inte. Framförallt så ska vi nog sätta på ett par snyggt bakhjul. Snyggt byggt, fräsig kärra. Det är nog, alltså det är en av Mulle Meck's taglines. Det är nog den av dem som man verkligen kommer ihåg mest med honom. Så, vi fortsätter. Vi hittar fan inga bättre hjul än de där cykelhjulen. Jag är lite orolig över att de inte ska räcka till bara. Ja, den här delen. Så. Vi ska väl kolla om vi kan... Snyggt byggt. Fräsig kärra. Klart för start. Rulla ut och, rulla på. Så, det verkar som att bilen faktiskt går att köra, så vi åker väl upp till Ferraniumborg, som det så fyndigt heter, och hälsar på Figge Ferrum. Det bor ju Figge Ferrum, skrothandlaren. Figge Ferrum har ett skrotupplag. Här finns en massa gamla grejer som man kan använda på nya sätt. Figge har en hund också. Den heter Salka. Det är en nyfiken hund som ofta rymmer. Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett nå? Nej, inte har jag sett din hund. Känns som att Figge Ferrum kanske borde hålla lite mer koll på sin hund. Jag menar, om hunden rymmer så där jäkla... Jaha du, den här backen kräver nog en annan motor. Vi håller på snart få slut på bensin också. Vi kan ju ställa ut bilen om inte annat. Här är bilutställningen. Kom in och ställ ut bilen så
så kanske du vinner medalj. Får den där bilen en medalj så behöver vi fan med ett mirakel. Den är verkligen ful som stryk. Kom och ställ ut, här finns det plats för allt och alla. Finurligt funderat. 3 poäng, en klar utmanare. En klar utmanare. Vi bytte ut mittendelen av den förbannade bilen mot en jävla ballongkorg. Det finns ett gäng sketcher. Man borde kunna hitta dem om man bara söker på Mulle Meck. De sketcherna är så jäkla bra. Därför att de pekar verkligen ut allt det ologiska i spelet. Tror ni att vi tar oss till bensinstationen? Precis. Vi lyckades precis ta oss dit. Vi tar oss väl till Vallöön. Och där finns det en bro. Jag vill inte pröva att köra över bro. Inte med en bil som jag knappt kan köra. Okej, där har vi någon som verkar ha kört loss fast. Ja, vi kommer ändå inte upp dit. Någon har kört fast till leran. Vi kommer inte dit. Kaboom! Tung bil kan väga flera ton. Och då bröt bron samman. Varför har de ens byggt en väg om bron de har byggt inte ens håller för de flesta bilar? Alltså folk i den här byn är idioter. Vi får se om vi kan pallas. Oj, oj, oj. Här var det gropigt. Vi behöver nog bättre däck för att komma fram. Alltså, mycket av det Mulles bil har är inte att anse som allt för ovanligt. Så varför i helvete krävs det en terrängbil för att köra på det här förbannade stället? Här var det då för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Ja, där rök den andra bron också. De var verkligen snabba med att bygga ihop den andra bron. Vi får vänta med ett besök till Valön tills vi har byggt en båt. Ja, vi kör väl hemåt då. Hemåt och hoppas på att vi har fått lite delar som vi behöver. Antingen däck eller en tuta eller vad fan och hans moster. Eller något av den där andra saken den här bilen. Slut på bensinen. Det är bara att vända om. Jaha, då sätter vi igång. Vad menar du med vända om? Antingen så är bensinen slut och då åker inte bilen någonstans. Eller så är bensinen på så vis att att den räcker precis till att åka hem. Bestäm dig för vilket av det vill. En os från Volvo. Bra plåt. Vi kan kolla om vi kan... Det blir nog bra på sitt eget sätt. Jag är rädd för att det inte blir det, Mulle. Vi prövar och ser... Svartvit bakdel. Hopp. Ja, där hade vi lite bättre däck. Så vi tar cykeldäcken. Sätter dit de däcken. Så kan vi väl göra. Så kan vi skippa dem. Den här delen går inte att sätta... Så, då har vi 2 motorer på den här förbannade åbäket. Slänger vi ut dig. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Vi har visserligen förbättrat däcken, men jag är inte helt övertygad om att det kommer att räcka faktiskt. Jag är inte heller säker på att det faktum att vi har 2 motorer kommer räcka. Vi prövar. Jo då, 2 motorer klarade biffen. Vi klarade oss också över stenarna med våra nya däck. Så där klarade vi oss bra. Alltså herregud, den här bilen har så små bränsletankar så att det är nästan som en förbannad MiG-21a. Så fort den har startat så behöver den landa igen. Tror ni att vi klarar oss förbi leran då? Det ligger någonting där vi behöver hitta. Här
och för lerigt. Nej, vi klarar oss inte förbi lera. För att köra vidare. Vi sticker åt andra hållet då, mot där vi antingen behövde stenarna eller motorn för att klara oss förbi. Så kan vi tanka där också. Alltså, herregud, den här bilen kör kanske 300 meter och sen så behöver den tanka. Jag skulle säga att den person som designade den här bilen inte var klok, men det vet vi redan att han inte är. Eller så är alla andra i det här samhället idioter. Så, vi kör så och så kör vi väl upp till gården här och ser vad de har att erbjuda. Här ligger Solhem. Det är där Mia Minardi bor. Oh god. Minardi är hela byns skolfröken. Och jag tror hon är lite förtjust i Mulle. Men han har inte märkt det. Än i alla fall. Åh, vad bra att du kom, Mulle. Lisa har klättrat upp i trädet igen och hon vågar inte komma ner. Snälla du, hjälp mig att få ner henne. Ja, jag har inte riktigt rätt grejer för det. Men jag kanske kan bygga om bilen och komma tillbaka. Varför behöver du bygga om en hel jävla bil för det, Mulle? Finns det något logiskt anledning till att du behöver bygga om en hel jävla bil för det? Ja, nu är det slut på bensinen. Det är bara att vända om. Och... det är en Figge Färrum som talar. Nu har den attans hundrackan sprungit bort igen. Och då måste man få fatt båna i rödaste rappet. Tror inte du att du kan hjälpa mig med det? Alltså, vi har redan varit ute och spanat efter den där hunden, säger vi. Vi har inte hittat sagda hund. Det skulle hjälpa om herr Figge Färrum lämnade lite skrot på gården min. Så, då har vi två motorer och en extra bensintank. Ah, vänta, jag tror precis jag hittade den förbannade hunden. Du, nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Jaha, du lilla Salka. Du har kommit vilse igen. Då kör vi hem dig till Figge. Det är inte så att den där hunden har försvunnit speciellt långt. Det känns som att Figge Färrum borde ha insett att det bara var att köra lite slumpmässigt runt kvarteret. Här bor ju Figge Färrum. Skrothandlaren. Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett mig? Jo, visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka, rackarns hund. Du ska få den dunk bensin för besvär. Sweet. Tack ska du ha. Nu kan jag få den väg ännu längre. Förutom det att tanken nästan var full, så att så jäkla mycket fördel hade vi inte av den där dunken bensin. Vi kör åt det här hållet, se om vi kommer upp för backen. Kommer vi upp för backen så... alltså jag försöker härma dialekter, men det går inte så bra. Jag har aldrig varit bra på att härma dialekter. För klen motor. Klarar inte backen. Vi har fan två motorer på den här bilen. Hur kan båda två vara otillräckliga? Okej, vi har en bensinmack där uppe i alla fall. Ett annat. Avspärrad väg där uppe. Vi prövar att köra till Ludde då. Vi borde klara stenarna. Det gjorde vi också. Så en för klen motor. Klarar inte backen. Så ut som att det en getjävel där borta på vägen också. Vi kollar vad som finns bortom vägbommen. Med risk för att bli gripna av ett gäng beväringar. Nej, dit fick vi inte åka. Vi tankar igen. Alltså, jag hoppas verkligen inte Figge betalar för sin bensin. För jag kan garantera att han i sådana fall har rätt höga kostnader för det. Vi kör en tankning till här.
Är någonting jag har lärt mig så är att i Mulle Mex så slösar man inte med bensinen och man tankar när man kan. Så är det bara. Okej, jag vet inte om vi klarar av leran där uppe. Vi prövar. Jag tror inte vi klarar av den. Här var det då för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Vi kör ner mot Vallön igen. Men vi tänker inte köra över utan vi kör snarare hemåt igen. Eller för sig, den här vägen borde vara Adeva uppåt där. Där har vi redan varit. Det kräver ändå en viss förmåga att tänka ut hur långt man faktiskt kommer på bensinen. Det är inte direkt en förmåga man förväntar sig att det, alltså det här spelets målgrupp ska ha. Här har han bil kört fast. Här var det då för lerigt. Vi måste ha däck med bättre grepp för att köra vidare. Okej, det låter som en stege eller en krok i någonting vi behöver. Såvida vi inte ska över till Vallön och saft. Men som sagt, Mulle Mäck är verkligen, det är väldigt få som inte förstår den sortens nostalgi alltså. För de flesta som hade en dator på den tiden, här kommer Figge Färrum med nya delar till Mulles bilbyggande. Hörru Mulle, nej men ser man på, Figge Färrum är egen hög person. Har du med dig mina grejer? Jajamensan. Jag lägger dem upp på gårdsplan så får du leta fram dem sen. Men nu måste jag skynda vidare. Hej! Nej, ja. Men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. Ja, ingenting jag faktiskt kan använda. Vi tar nosen för... Nosen från ett flygplan. Det finns... Nosen från ett flygplan. Den där... Nej, såg bara för jävligt ut. Svartvit bak... Å andra sidan, de flesta kombinationer ser för jävla ut i det här spelet. Flaket vill jag inte ha riktigt ännu. Snyggt byggt. Fräsig, klart för start. Rulla ut och rulla på. Med tanke på att vi inte kommer över Vallön där så kan vi väl pröva med ett... ultralätt bil istället. Inte för att jag tror att det funkar, men vi kan ju pröva. Skulle vi köra till bilutställningen skulle de nog skratta åt oss. Då tar vi oss till Vallön. Hur jävla lätt vill ni att den där bilen ska vara egentligen? Vad vi faktiskt behöver det är en tuta. Alternativt så behöver vi någonting annat som vi kan skrämma korna med. Eller en stege så att vi kan hämta ner katten. Men ibland så får man de där sakerna efter ett tag. Om man hade en tuta kunde man skrämma bort dem. Ja, fast vi har ingen tuta, Mulle. Och varför har du ingen tuta i lager för? Vi kan väl kolla med Figge. Om han har en tuta. Här bor ju Figge Färrum. Skrothandlaren. Här bor Figge Färrum. Skrothandlaren. Ibland när jag är ute och kör får jag plocka upp hunden hans. När den har rymt. Jag fick färre om inte där nu. Vi kommer få slut på bensin i alla fall. Så.
Soppatorsk, som man brukar säga, när bränslet tagit slut. Hej Mulle, det är Mia. Kan du förstå, nu har katten klättrat upp i trädet igen och hon kommer inte ner. Hon bara jamar, jag tror hon har svindel. Snälla rara, kom hit och hjälp mig. Ta snabbaste vägen, kör rakt upp förbi Ferranionborg, Figges skrotevet. Och när vägen delar sig, då svänger du till vänster. Då ses vi snart. Hej då. Alltså vi ses ju inte, för det finns ju ingen sån där grej som vi faktiskt behöver för att få ner kattjäveln från trädet. Det är inte så att vi har en stegbil helt plötsligt bara för att vi vill det. I alla fall inte som jag kommer ihåg det. Klart förstått. Rulla ut och rulla på. Vad synd. Ingen post. Ingen tycker om dig, Mullen. Alla vill bara ha din bil. Ah, där har vi Salka igen. Vi plockar väl upp Salka. Du, nu får vi stoppa. Där står en jycke vid kanten där. Jaha, du lilla Salka. Du har kommit vilse igen. Då kör vi hem dig till Figge. Ja, vi kommer få en dunk bensin för det, men fan om vi inte borde få lite mer skrot för besväret istället. Lite mer skrot hade fan med varit trevligare. Här bor ju Figge Färrum, skrothandlaren. Nu har Salka sprungit bort igen. Inte har du sett na? Jo visst har jag det. Jag har han i bilen. Tack du Mulle för att du hittade en Salka, rackans hund. Du ska få den dunk bensin för besvär. Tack ska du ha. Nu kan jag få dig iväg ännu längre. Ja, så det är ju fortfarande inte det vi behöver. Vad vi behöver det är någonting att få ner katten från trädet. Alternativt någonting att skrämma korna med. Bara det att jag kommer liksom inte ihåg vart allting finns i det här. Det var så jävla länge sedan som jag spelade det här spelet så. Vi fyller på lite bensin, tar en vända till och kommer jag ingenstans, då kör vi helt enkelt hem och tar en titt. Se om det har hamnat någonting på gården. Har inte hamnat någonting på gården får jag väl anse mig någorlunda klar för dagen. Klen motor. Klarar inte backen. Vi får ta en annan väg. Ja, där var det bara ner för backen som gällde. Vi kan köra ner här och se vad som finns. Bara fler kossor. För många kossor. Jaha, soppatorsk som man brukar säga när bränslet tagit slut. Oho, snacka om snitt. Ser. Vad ser? Välj vilken sida du vill klistra in bil. Vad ska bilen heta? Så. Nu ska här byggas bilar. Eller inte. Jag anser mig nog klar vid det här laget. Men det var i alla fall Mulle Meck bygger bilar. Och som vanligt så är min tanke med de här helt enkelt att jag ska bara ge en liten översikt. Inte klara, vilket för min del just nu bara är tur. Toodles, så syns vi vid ett senare tillfälle.